Ja, det här är den första boken jag gjorde med scrapbooking typ av bok. Den är för reseminnen. Jag har använt det här gamla boksidor. Så, jag gör så här, jag öppnar den ett taget. Den är bunden med kopter. Så, den är uppdelad. Så. Det är två delar. Man öppnar upp åt det här hållet. Här är åldrat papper. Alltså det är oblekt papper som har åldrats. Jag tror att det är 8 stycken. Vänta, jag ska se här. Nej, 6 stycken. 4 varje. Ja, ett antal blad för att skriva i. Det är rätt mycket att skriva i. För att få lite hjälp att skriva så ligger här längst bak en plastad sån här som man kan stoppa in bakom för att få lite, oj, kanske på en sida syns bättre. Så, här, svagt syns det igenom, vet inte om det syns på kameran, men för att få hjälp att skriva raka linjer. Så här kan man föra resedagbok över. Över sina dagar, vad man har gjort, klistra in saker man vill. Den andra sidan är här. Det här är gjord av en gammal atlas. Med fickor. Det sitter såna här små. Men jag tänkte att man kanske vill gem. Så man kan sätta på en sida så här för att märka upp på olika ställen. Om man vill märka någonting speciellt. Det här är en engelsk äldre bok. Så här är bläddrat. Alla är på samma sätt gjorda. Med de här facken där man kan stoppa in saker. Från dagen. De är sydda på maskin igen här. Här man vill skriva lite grann om det man sätter in. Så vi ser på den första här tror jag det ligger. Ja, det gör det. Här är gjord för framsidan. Det fall att man vill ge boken ett eget namn eller någonting. Man vill skriva något så kan man färdig med tejp. Kan man sätta den där. Så det är 1, 2, 3. Det här är för olik för att sätta in. Sätta in vykort. Nej. Den här passade inte riktigt. Men man kan sätta in vykort och de fastnar ett annat kort. Det här är ett väldigt litet vykort. Men man stoppar in den så här så sitter den fast. Så att här kan man sätta kort man köper under dagen. Fortsatt fickor. Och igen för vykort. Och sen här den här fickan bak. Längst bak där jag förvara den här. Kan man också sätta någon större. Man har några saker man vill spara från resan. Den är inte så stor. Tar inte så stor plats i en väska. Tänkt om man ska kunna resa utan större plats. Så här ser baksidan ut. Det här är den engelska boken som jag har printat ut ett rosmönster på. Så stansat ut, gjort med skuggat kanterna. En knapp, snören. Det är tänkt att man ska kunna fylla upp den och även stänga den så att den ska vara flexibel stängning. Ja, tack så mycket.